Jag ska inte du sova. Du kan inte kan sova. Förespråka våld, själv har du sällan ångest. Du kan inte ens sova på det. North light comes uninvited through the window to where you lie. Disjointed, dust and silence, quite at a loss. I feel strange, I feel changed. I feel strange.